Den här morgonen har vi med oss naprapaten Katarina Fox. Nej, nu ska vi se. Katarina Foxen-Nerud. Tack i kar, Voxneryd, för att prata om rygg- och knäproblem. För att vi nu ska rusta upp oss, tänkte jag säga, inför sportåret som kommer här. Ja, det gjorde så att man vill, man kan ju behöva lite hjälp sådär. För många vill ju börja träna, men så känner de att de har ont i ryggen eller någon axel och så kommer man inte igång. Precis. Stöter du på det där också? Ja, jättemycket. Eller att man kör igång ganska tufft och sen så börjar man känna utav sina gamla skavanker. Och då blir det så här, men det här kanske inte är någonting för mig ändå. Så det är bra att lägga till så här lite prehab också. Alltså innan man får ont och sen då även när man kanske har fått ont. Jag hoppade till lite grann för först nu upptäckte vi bredvid mig här nu. Det var inte Maria som stod här. Du sitter där för att vi ska visa lite övningar på dig. Så att, ja. Du har fått en del brev och sådär också, tror jag. Ja, precis. En del tittarfrågor, exakt, ja. Som vi ska svara på. Ska vi börja med någon sån kanske? Nej, eller har vi, något vi börjar annat? Med en övning. Vi börjar med en övning, absolut. Som är för... Ja. För ryggen tänkte jag först då, för att många har ju stillasittande vardag och när man sitter så är det lätt att man hamnar i en position, man tittar på ryggraden här nu så är det ryggens kota på utsidan, man hamnar så här i hopsjunken position, man sitter nästan som en ostbåge helt enkelt i ryggen. Och det här är någonting då som gör att man mellan de här kotorna här sitter ju diskarna. Och det här gör då den här krumma positionen att diskarna får ett väldigt högt tryck bakåt. Och det här kan då göra att man får problem i förlängningen. Och när du säger problem, är det problem först när det gör ont? Är det då man vet att man har problem eller kan det vara ett problem redan innan? Man kan få problem redan innan, men framförallt är det ju att man känner utav en allmän trötthet och liksom kanske blir trött man nu går, alltså bara så här vardagen, det här trötthetskänslan just då. Eller när man sitter just då. Och mycket det här är att då hitta en bra position man sitter. Och då samtidigt man hittar den här mer neutral position, man har då en lätt svank, så kan man då lägga in en ryggövning. Så man samtidigt får på små, små muskler här som jobbar nära kotorna helt enkelt. Och det är det här jag gissar vi kommer jobba med just nu, ja, eller? Precis. Ja, precis. Så därför tänkte du kunna sitta där på, jag sitter redo. På stolen. Ja. Och då tänkte jag att du kan få flytta ut lite grann här längre fram på sitsen, så sitter fritt utan ryggstöd här. För många stolar lutar ju bakåt, så man försöker sitta nu på en... ganska platt stol egentligen. Du ska veta hur mycket jag tänker på min hållning just nu så att den ska vara bra. Och då ska du först få sjunka ihop här så tippa bak kroppen och sitter så här, precis. Mm. Och så här sitter man ju framför datorn ibland, ja, det kan jag erkänna. Ja, och då blir det liksom en utdragning hela tiden i ryggen här. Och det du gör nu är att du liksom lyfter upp så rullar framåt här. Man tänker, precis, bra. Och då kommer du till en neutral svank, en lite lätt svank. Och du känner här bak att du jobbar i ryggen på en gång med små ryggmuskler. Att man känner hur kotorna rullar upp och ner? Det rullar upp och ner och så lyfter man lyftet som svansen mot taket kan man tänka sig. Att man, som om man ibland beskriver som att man strålkastar på sitt benen. Att man ska försöka lysa upp oss mot taket till med dem. Ja. Så rullar det upp. Och där kan du stanna och bara sitta kvar och hålla. Då känner du att du jobbar med ryggens muskler nära kotorna. Långt in känner man en liten lätt spänning. Och vill man lägga till lite magträning här så kan man lite lätt då dra in under naveln lite så här när man håller in magen samtidigt och får lite allmän träning där också samtidigt. Och det här gör man, så här sitter man bara och det här är träningen? Det här är träningen för den och då kan man runda ner sen igen och sen så lyfta upp. Så här är en bra, dels en bra träning för att träna igång de här djupa ryggmusklerna som stabiliserar kotorna helt enkelt och diskarna. Och sen när man lär sig hitta en neutral position. Mm. Mycket, många gånger om man till exempel åker bil eller då sitter man ju sen lätt ihopsjunken position. Mm. Många, i alla fall äldre bilsätter många gånger formade som en skål. Och då blir det att den kan få problem under längre tid. Jag hörde någon gång att man ska lära sig av katterna som sträcker på sig som riktigt ordentligt. Det vet ju alla som har haft katt en gång. Ligger någonting i det? Att man det ska ligger mycket ut. I. Ja, det är så. Och mycket gärna så här morgongymnastik. Jag är väldigt mycket för det. Liksom, så att det här, lite som morgonyoga kanske, eller rörelser bara för att komma igång. Har vi några tittarfrågor? Ska vi ta det? Ska vi stå upp också kanske? Det känns som att jag står och tittar på er här. Som du tittar upp. Ner på mig. Ja. Det var faktiskt en tittarfråga som skrev just att hon vaknar på morgonen ofta och har ont i ryggen. Ja. Och vad det kan bero utav. Och mycket ont i bröstryggen. Och vaknar man på morgonen så kan det ju vara att man har kanske en säng också. Man bör titta då på madrassen som man sover i. För att ha ont på morgonen när du vaknar, då kanske är nattens timmar som är problemet. Mm. Och där är väldigt mycket då att försöka då lägga in lite rörelser på morgonen för att komma igång. Och enkel sån för bröstryggen då, som hon pratade om att mellan ryggraden eller mellan skulderbladen har problem. Där kan man ju ha en sån enkel rörelse att man står som i ett steg. En fot framför den andra. Sträcker armarna framåt. Och sen så vrider kroppen sida till sida.
Och det här är mest bara för att låsa fast höften som man vrider. Och då kan man liksom lite skönt då vrida igång ryggen. Kan du prova det här, Anders? Så här alltså. Det här är din tar ett steg framför den andra, precis. Och sen så vrida sida sida. Spelar någon roll själv? Oj, det här känns, måste jag säga. Ja, eller hur? Det ser busenkelt ut. Också, så det kanske inte fullföljer lägningen. Nej. Men det spelar en roll sängen, om den är hård eller mjuk? Ja, det spelar mycket roll med madrassen. Och det ska ju vara så att du får god alltså, stöttning av din kropp. Och där får man ju se vad du har för kroppsform från början. Och gärna då att man tar hjälp av dem som är utbildade kring det här då, och väljer madrass. Men om du vaknar på morgonen och har besvär, då kan det ju vara sängen mycket, om den är för hård eller för mjuk. Vi har två ryggövningar. Mm. Ska vi köra en knäövning också? Ja, du kan ta då en knäövning där och sitta på den stolen där igen. Då. Mm. Och hoppar vi fram och tillbaka här lite grann. Och kring knät då, man har skelettet här då, som vi har så fint. Så har vi lårben och så har vi knäleden här. Då har vi ju knäskålen som glider här. Och knäskålen, det är ju egentligen en lös benbit som glider runt. Sitter fast i en fästesena. Och den här då är, man brukar titta på att man får bra balans runt själva knät. Och knäskålen glider på rätt ställe. Och då kan du sitta med din här fina, fina position här. Ja, precis. Jag tänkte att jag skulle vila här. Och sen så bara sträcker fram ena benet som en bensträck helt enkelt. Och stannar till i övre läget. Och här kan man då försöka känna på sig själv att man försöker få igång insidan på knät här. Det ska vara men jag tänker att jag spänner hela låret. Jag kan väl inte bara spänna där inne? Ja, fast den ska komma igång också så att du kan vrida det ganska där. Och försöka se. Ja, och då kan man försöka, för det här är en del som ibland inte är lika aktiv. Nej, som jag känner den jag börjar skaka delen. Direkt när jag vred ut. Lite. Ja, precis. Är det ett vanligt problem det här? Det är ett ganska vanligt problem att man är lite olika stark på insida och utsida. Och det är lätt att man överkompenserar på utsidan helt enkelt. Mm. Och det tillsammans då med till exempel man tittar balansen framsidan låret och baksidan låret kan också då påverka knät. Mm. Varför är just knän och ryggen mest drabbade vad gäller skador? Det är att det är stora belastningar som kommer där. Så att knäna är liksom från foten och sen uppåt knät och sen som kommer, allting hamnar ju där. Mm. Mycket med knät är ju som sagt dels med fotens position men även sen då med rumpan. Den övningen kan vi då även göra lite mer avancerad om jag ska se om jag sätter mig här då. Så. Och har en rulle här och då kan jag nu först så trycka ner hälen i golvet och sen så sträcker ut benet, lyfter upp och ser till att jag får nu den här inre sidan på knät och jobba. Jag lägger ner foten och drar in och nu när jag drar in då jobbar mycket med baklåret så då får jag in den också. Mm. Så sträcker ut och trycker ner knät och lyfter upp och håller kvar. Och det här är ändå att man jobbar med små rörelser och håller ganska länge. Så man och hur många gånger tycker du att du ska gå ner och hur länge ska du hålla? 45 sekunder skulle jag säga att man kan jobba i. Och jobba då i långsamt tempo så man får in båda de delarna. Mm. Mm. Och då har du liksom både baklår och framlår. Och så hade du rumpan gånger? Förra gången. Gånger tre. Gånger tre. Ja, på bra. Varje ben. Du har ju fått väldigt många fler tittarfrågor. De hann vi tyvärr inte med nu. Men du kommer tillbaka en gång till och då ska vi ta dem. Tack så länge.